Hej Albert. Varför svarar ni inte mig för? Du har inte skrivit något. Tuling, varför svarade du inte mig för? Jag hade annat på huvudet, jag fått telefon gjorde jag. Så jag riktigt glömde bort det liksom. Okej. Hur är det med det, Abbe? Det är bra. Det är bra. Bra. Pusha mid. Close mid, underboss. Jag pushar alltid mitten där. Pushar alltid mitten, ja. Är ni fem eller? Ja. Jaha. Hejdå. En låga. Görs. HS. Den här... Oh.